alltså klarar av det andra eller tredje powerplay eller boxplayspelet i matchen ska jag säga, och då sätter ju till Sjögren återigen. Samuelsson finns med och nu kan skottet komma. Där är ju också kvitteringsmålet ett faktum. 2-2 i matchen. Viktor Andersson. Skriker man från Helsingborgs håll, tycker att han drar bollen bakåt Stenberg, men det är ingenting som man lyssnar på från domarhåll, och Stenberg kan efter det dra in bollen bakom Paulsson. Det är redan